Du, ser fint ut. Kan du ta andra sidan så kommer jag åt här. Ursäkta. Du skulle inte vilja köra fram en bit så jag kommer åt att tanka min bil. Hörru, du är lite kyvluften här, va? Om du lugnar lite stund, va? Okej. Okay. Okej. Okay. Ja, det skulle gå. Gun, behövs bara en liten bit så kommer jag åt att tanka om du kör fram. Behövs bara en liten bit. Här står man och jobbar med bilen. Och så kommer det fram igen.